ABBA-Frida bryter tystnaden, tvingas ta till ord efter fansens beteende på stjärnans födelsedag. Tidigare i veckan fyllde Anni-Frid Lyngstad 78 år. Nu bryter hon tystnaden om fansens beteende på födelsedagen. När Björn Ulvaeus och Benny Andersson möttes på 60-talet bestämde de sig snabbt för att de skulle börja göra musik tillsammans. Första singeln från duon hette She's My Kind of Girl och släpptes 1969. Ett år senare var även Agneta Fältskog och Anni-Frid Lyngstad med i bandet och släppte 1970-låten Hej, gamle man, men då var det fortfarande under namnet Björn Benny. Det skulle nämligen ta ytterligare några månader innan bandet döpte om sig till ABBA. Bandet har sålt miljoner skivor världen över och idag är det få som inte hört talas om legendarerna i bandet. ABBAs återförening chockade fansen. 1981 valde ABBA att lägga ner för gott, men 2021 återvände bandet med chockartade besked till fansen. I ett gemensamt uttalande berättade samtliga ABBA-medlemmar om deras känslor kring att ha spelat in ny musik igen. Det har gått ett tag nu sedan vi gjorde musik tillsammans. Nästan 40 år, faktiskt. Vi tog en paus på våren 1982, och nu har vi bestämt att det är dags att avsluta den pausen. Det sägs att det är dumdristigt att vänta mer än 40 år mellan albumen, så vi har spelat in en uppföljare till The Visitors. Egentligen är huvudanledningen till att vi fick inspiration och började skriva och spela in igen, att vi är engagerade i skapandet av den märkligaste och mest spektakulära konsert ni någonsin kunde drömma om. Vi kommer att kunna sitta i ett auditorium och se våra digitala tvillingar framföra våra sånger på en scen i en specialbyggd arena i London nästa vår. Märkligt och underbart, skrev de då. Bandet lät sig också meddela att de tänkt uppträda igen. Men konserterna blev inte det gamla vanliga. Istället var det hologramspelningar, med så kallade digitala versioner av samtliga fyra medlemmarna. Man byggde dessutom upp en arena speciellt för showen och förutom de fyra, ABBA-raterna, uppträdde 10 livemusiker med showen. Men under de 40 åren som bandet höll sig i skymundan hände det mycket på varsitt håll för stjärnorna. Så lever Anni-Frid Lyngstad idag. Anni-Frid Lyngstad gick på solokarriären på en gång. Anni-Frid Lyngstad släppte 3 album, Something's Going On, 1982, Shine, 1984, och Djupa andetag, 1996. Största succén under ABBA-pausen var I Know There's Something Going On och duetten med Ratata, Så länge vi har varann. Hon har också sjungit in duetter med stjärnor som Phil Collins och Roxettes stjärna, Marie Fredriksson. Idag lever hon ett relativt tillbakadraget liv och bor växelvis i den klassiska skid- och klättringsorten Zermatt i Schweiz och på Mallorca. Tillvaron delar hon tillsammans med sambon Henry Smith, greve av Hamnleden. Paret föll för varandra 2007 och sedan dess hållit hårt i varandra. Henry är nu mitt stöd, min vän och min kärlek på ålderns höst, och jag hoppas att det så får vara. Man vet ju aldrig, berättade hon i Vänligen Lars Lerin. De senaste åren har Anni-Frid, förutom återföreningen av ABBA, ägnat sig åt allt från bergsklättring till skidåkning, och hon har också designat kläder, inte minst för modeföretaget J. Lindeberg.
Annifrid Lyngstads kärleksfulla meddelande till fansen. Tidigare i november fyllde stjärnan 78 år och på födelsedagen var det många som ville hylla ABBA-ikonen. I ett inlägg på ABBAs Instagram väljer Annifrid nu att skicka en hälsning till fansen. Till alla mina underbara fans, mitt hjärtliga tack för era vänliga ord, berättelser, presenter, födelsedagskort, etc., etc. Men mest av allt, all kärlek, som drivs över mig på min födelsedag, jag är väldigt bortskämd och väldigt tacksam. Mycket kärlek till er alla, skriver hon i inlägget.